Hej, jag heter Daniel Sonsedo, är 26 år gammal när du har hört min låt. Jag fyller år när jag står på scen. Så det ska bli väldigt kul. Som artist så gäller det att lukta gott, så därför har jag en sån här i fickan. Min låt handlar om glädje. Handlar om att bli uppskattad av någon. Det finns människor som får en att känna sig lite speciell. Att känna sig lite amazing. Det är en partylåt. Jag hoppas att du tycker om den. Hoppas att du röstar. Puss och kram.